sexkantens Rose och Magnus Jakobsson. Uppförare och ägare är Thomas Blom med flera och tränare gör också Thomas Blom. Två blev nummer 5 Hugo Bru och trea nummer 2 Mr. Lee. Det hederspris till segrandes hästsäger Körsven och hästskötare. Och kilometertid på vinnaren var 15.2. Vi får ta en segerapplåd för Magnus för han kliver inte ur den här gången. Stort grattis till Magnus och kantens Rose. Får vi ta några ord med ägarna? De är bara så glada och nöjda här med sin Ready Cash-avkomma. Så vi gratulerar dem bara. Och vinnaroddset blev 6,83. 6,83. Plusodds 1,19, 1,32 och 1,09. 1,19, 1,32 och 1,09.